Tjena tjena, Micke igen, spelläggare på köpandel.se för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Gävle. Och jag tycker det är en ganska öppen omgång. Det är inte alls givet hur det blir och ett par lopp är nästan helt olösliga, känns det som på förhand. Men vi ska börja för oss i V75-1. Då är det 2040 meter auto och silverdivisionen. Klar favorit 1 Huddlestone. Jag undrar jag om inte det här kanske blir omgångens största till och med till slut. Och jag tycker det är rätt favorit. Han öppnade ju bra senast men inte nog bra och nådde inte spets. Och då fick man dörren så då gick det helt enkelt inte. Jag tycker det är mycket enklare mot den här gången. Och Huddlestone har absolut chans att svara upp ledningen här och då blir han svår att slå. Givet spikbud direkt i inledningen här. Men jag sätter väl inte segerchansen till mer än i spannet 50-55% och han trendade ganska kraftigt uppåt på spelet så vi får inte jättemycket spelvärde men det är ändå en vettig spik att inleda med. Andra 9, Blumen Indal är ju svår att räkna på naturligtvis. Nionde spåret är ju uselt naturligtvis. Det borde egentligen sänka alla möjligheter. Men Gocciadoros hästar gör väl som de brukar göra. Antingen så är de fantastiska eller så är den helt under isen. Jag tycker att det är tufft att gå upp i klassen till silver och bara komma ut och städa av det gänget från spår 9. Det tror jag inte man klarar. Vi får väl säga att hästen räknas men då ska du ha kanske 4-5 streck. Men det är mer på osäkerhetsfaktorn än på att jag vet någonting om den egentligen. Sen är det ju bara singelprocentare resten. Om vi ska ha någon skräll, ja men 6 Falkoram tycker jag ändå är intressant. Kommer fint till ledningen i det här loppet senast. Gav sig kanske lite väl enkelt den gången. Och kan mycket, mycket bättre än så. Och det jänkar man på den här gången, det tycker jag är ett klart plus. 11 Borups Tornado tycker jag också är intressant. Gopa kört en gång förut, då blir det seger. Blev ju rejält störd på upploppet senast och jag tycker den starten ska man egentligen glömma faktiskt. Sen är ju bakspåret vad det är naturligtvis men den här procenten är inte i överkant i alla fall och den kommer också sjunka. Det är väl de jag vill lyfta fram lite extra men nej, ett Huddlestone runt om jag tycker det känns som en bra lösning på det här loppet. V75-2 då är det 2640 meter auto och klass 2 försök. Nu ska vi se. Favorit är 7 pole position. Ja, han ska vara hårt betrodd. Det är ändå rimligt. Han ledde länge senast. Men gav sig ändå på linjen. Öppnar lite över medel. Sen så är det jänkare den här gången. Det är ju ett plus naturligtvis. Risken finns att man kan glida fram här till dörren så bara få överta. Mer eller mindre oavsett vem som sitter i spet som det inte är Andy Gill då. Och då blir pole position svårslagen. Jag kan inte mäkta med att spika för spår 7 är alltid spår 7. Men det här ska ändå vara en vettig segerchans, det tycker jag. Sen är det ganska jämnt tillbaka om en 8 Matteo Di Quattro. Också betrodd. Då är dödens efter en bit där senast. Orkade inte riktigt stå emot då sista biten men gjorde ändå vettigt. Rejäl insats liksom. Och utgångsläget nu är ju tråkigt men Matteo Di Quattro ska gå ganska långt fram även den här gången normalt sett. 12 My Honky Tonk Man. Det är 2 galopper där på de 5 senaste. Satt ju fast med rubbet i årsdebuten. Det är väldigt många att runda men det är inte ett jättebra lopp heller och hästen har också visat bra kunnande och Ljuset brukar ju lyckas med det mesta. My Honky Tonk Man kanske på om vi kommer på 5-6 hästar någonstans där med tanke på läget. 1 Andy Gill också betrodd. Vinner ju inte så ofta men står väldigt bra inne i loppet och sen att det är första barfota är jätteintressant naturligtvis. Hade det lite jobbigt i kön senast, den insatsen duger ju inte här och jag är lite osäker på hur startsnabb Andy Gill faktiskt är. Jag är inne på att han skulle kunna bli fast. Jag hade önskat en lite lägre procent för kunnandet finns. Bara ett garderingsbud den här gången. Om vi ska ha någon skräll, och jag tycker ändå att det finns ganska god skrällpotential i det här loppet.
Java Pie Point. Jag var ju borta direkt i starten, ser att man såg väldigt bra i ut i avslutningen efter det. Har ju inte visat sig vara någon snabbstartare, så det blir väl en bit ner här. Men jag tycker ändå att han såg väldigt rejäl ut sist. 3, Mr. Gigolo. Var ju sjuk senast och det var ju upp i starten före. Den här kan mycket, mycket bättre än så. Och från det här spåret så bör det bli en bra löpning. Den roligaste skrällen och hästen jag ändå vill sätta först i det här gänget med tanke på att det kan bli strul för 7 pole position, det är 4 Önas Rose. Som ju vann senast, det första gänkavagnet tycker jag är jäkligt intressant på den här. Öppnade helt okej. Senast utan att vara någon raket, jag är inne på att det skulle kunna bli lite snabbare avgång den här gången. Senast var det Önas efter en bit och gjorde väldigt enkelt då, och Önas Rose är alldeles för lite spelad. Det är med god marginal bästa skrällen i loppet. 10, Nidlem. Det är 3 galopper på de 5 senaste. Och kvalade ju senast då. Men den här gör första starten som vallack och på en del hästar så gör det jättemycket. Så den är värd att passa när procenten ändå är så låg. Någonting sånt. Men 4 Önas Rose. Annars är det 7 pole position. Jag tycker de här två sticker ut ganska tydligt. V75 3 då, 1640 meter out och bronsdivisionen. Och favorit är 6 Felicia Sett. Men så kommer det inte vara det vi ska köra, utan då kommer Joe Dalton att vara favorit. Det är jag ganska säker på. Men vi börjar med Felicia Sett. Det var galopp där senast. Hon öppnar ju helt okej, men hon lär inte få någon ledning här. Hon är van att möta klasshästar, men jag är osäker på om man orkar vinna ifrån döden. Så att vinna bakifrån på snabba sobbalamoner är svårt generellt. Felicia Sett är bara ett garderingsstreck, hon ska inte vara favorit. Favorit ska andrahandaren 5 Joe Dalton vara. Där är det visserligen 3 galopper på de 5 senaste, men också skött sig de 2 sista. Öppnade jättebra sist och satt sen med rubbet kvar. Når han ledningen, vilket jag är inne på att man gör, då är hästen att slå. Och den här procenten är helt okej. Men det finns en galopprisk, det gör det. Men till 27% så tycker jag att man kan ta den chansen. Jag är inne på att Joe Dalton kan vara en spik. 1, King of Greenwood, också betrodd. Även den här är ju rapp ut då. Fick ju chansen för sent senast, hade en del sparat då. Inte alls ofarlig, jag är inne på att man får ryggledaren här. Och därifrån kan King of Greenwood absolut spida ner om det skulle vara så att luckan kommer. Men 14% är ändå lite i överkant. Visserligen då, om Joe Dalton hoppar, då är King of Greenwood spetsfavorit naturligtvis, så är det ju. 4, Carrie Cash, också betrodd. Hon är ju bra, men hon var inte bra sist. Det var en ganska svag insats. Hon kan naturligtvis bättre och duger säkert bättre i det här gänget också. Hon är inte så snabb ut, hon hamnar en bit ner. Det blir nog, är nog ingen katastrof, men det blir nog kanske tredje, fjärde ytter. Bara ett garderingsbud den här gången. Om vi ska ha någon skrälla, det blir väl svårt, men 10 Missai tycker jag överpresterar nästan varje gång faktiskt, och höll även helt okej senast. Så 1% tycker jag är för lite, den hästen är ganska kapabel. Det är samma gäller egentligen för 11 Atomic Face, som jag också tycker gör bra lopp varje gång. Sen kanske man inte får till det fullt ut, men hästen gör alltid sitt. Jag tycker att det är mycket enklare motstånd den här gången också kontra senast för Atomic Face. Sen är det väl då 12 Jet Set Bond, och ja, skissa och gissa på hur bra den här är. Men en Gocciadora häst till under 5%, även om läget är jätteuselt, så tycker jag ändå att det kan vara intressant. Men utgångsbudet är 5 Joe Dalton runt om. V75 4, då är det 2140 meter volt och kallblod. Favorit är 3 Stormyrans Erki. Det kan jag ändå köpa. Han kom med 3 raka, han enkelt ifrån spets senast. Lite svårare att nå den positionen nu, men chansen finns absolut.
Stor miljösäkerhet ska sträckas tidigt. Sen är det väl 12 Gulifantom. Jag är inne på att Gulifantom är bästa hästen i fältet rent kapacitetsmässigt. Vann ju ett liknande lopp senast till exempel. På ett väldigt enkelt sätt. Men stilen, oj oj oj, han travar så illa. Så att man tror ju att det ska bli galopp hela tiden egentligen. Han hoppar inte onormalt mycket. Han är inte heller något att lita på. Eller jag känner att jag vågar inte lita på honom, så ska jag säga. Skulle jag spika i det loppet skulle jag ändå spika Juli Fantom. För att han är helt enkelt bäst. Och han ska bara hålla ihop travet hyggligt. Så ska han vinna det här. Sen är det ett klackmål. Jag tycker klackmål är lite överspelad. Det är visserligen ett fint läge, men det är två raka galopper också. Sen är det första Goop. Det är klart det är intressant, men 16% är för mycket. Kommer ju få en bra resa härifrån. Jag vill helst inte ha den här till över 10%. 16 är definitivt för mycket. 6 Lundåsens teknik. Tycker jag är väldigt intressant. Det är ett fint läge med springspår. Kom med 3 raka och fick ett helt omöjligt lopp senast. Och allt som kunde gå fel gick fel, men hästen vann ändå. Det var en väldigt bra insats. Jag är inne på att Lundåsens teknik skulle kunna nå ledningen här till och med. Och då jag tror jag absolut att den är nog bra att segerstrida. Jag tycker den är den som är värst emot värst emot Gulifantom då, ska jag säga. 2, Juli M, också betrodd. Vann ju senast, hade maxflytt då. Men vann ju med gott med krafter kvar. Vinner dock inte så det är jättegärna. Jag tycker Juli M bara är ett garderingsstreck. Varken mer eller mindre. Jag tycker procenten kanske är lite hög också. Om vi ska ha någon skräll, det finns ett par stycken där som skulle kunna göra det. Jag tycker att 4 Solstorm är alldeles för lite spelad. Jag fick göra jobbet själv senast. Stod 20 meter bakom 2 Juli M då. Och nu står man på samma. Solstorm kommer vara mycket längre fram den här gången. 2,5% är för lite. 7 Perio. Det är väl lite för tufft emot egentligen. Men det är ett fint läge med springspår. Och han vann senast. Avgjorde på ett bra sätt i dödens då. Det är klart det var ett enklare gäng och så vidare. Men formen finns i alla fall. Sen kanske han inte riktigt räcker till trots allt. Längst bak, 11 Farmpilot, kommer med 5 raka. Där kom man till ledningen senast och vann väldigt kontrollerat. Ska sträckas tidigt, den här procenten är alldeles för låg. 13 Ryse Kasper, det ska egentligen inte gå, men här sitter ju hästen med bästa tiden i fältet. Får han en vettig rygg, till exempel Gulifantom, när det är dags att gå kanske 800-900 kvar, så skulle det kunna räcka hela vägen. Men då måste det ska klaffa maximalt dragar precis hela vägen, annars går det inte. Någonting sånt. Men 12 Gulifantom, 6 Lundåsens teknik och 3 Stormyrans Erki. Med streck för de tre så kommer man långt. De skrällarna jag vill lyfta lite extra är ju Solstorm och Farmpilot. V75-5, då är det 2140 meter auto klass 1 försök. Favorit är 3 Frasse. Ja, jag vet inte jag riktigt hur vart vi har Frasse. Frasse är egentligen ganska bra, men han var inte bra sist. Han var riktigt svag och invändigt. Normalt sett så är han mycket bättre än så. Han kan öppna bra dessutom och han ska gälla som spetsfavorit. Jag känner inte att jag vill spika dock, även om jag tror att han tar ledningen, för han måste lyfta sig mot senast. 41% är väl okej, men jag skulle ju gärna se en sjunkande speltrend. Andra handlaren 8, Dr. Gio, eller Joe möjligtvis. Ja, förstås omöjlig att räkna på, vi har inte sett den här i Sverige. Men som jag sa tidigare, Gocciadoros hästar, han vinner antingen med 100 meter eller sist. Men spår 8 här, det är ju inte bra naturligtvis. Nu är det här ett betydligt enklare gäng och jag tror att den här hästen står så mycket bättre kontra den vi pratade om tidigare. Men inte mer än ett garderingsstreck, jag vågar inte lita på att den här är fantastisk.
10, Brasco Brodde. Gjorde en väldigt bra årsdebut så att man laddade iväg då och fick ryggledaren och höll farten på ett bra sätt. Spåret är tråkigt, men den här är på väg uppåt i form och ska inte glömmas bort och verkar också trenda neråt lite. Det gillar vi ju naturligtvis. Om vi ska ha någon skräll, ja, alltså 4 Angel of Tricks, det ska väl egentligen inte gå. Höll ju farten bakom hästar mest senast och det är 2 galopper på de 5 senaste. Men den här är riktigt rapp ut och är en faktor i spetstriden. Det finns på kartan att man skulle kunna komma till ledningen. Jag tror kanske inte att man testar det, men man släpper väl då i så fall till Frasse. Och Angel of Tricks är absolut nog bra för att spida förbi om luckan skulle komma. Och den ska inte vara spela till under 1% för det borde lösa sig, så att säga. Jag tycker att 7 Denarius också är intressant. Vann ju senast och ledde enkelt runt om. Annat spår och annat motstånd den här gången, men formen finns. 11 All In Face avslutade väldigt positivt senast från ett svårt spår. Sen ska man komma till härifrån, men den här är ju underskattad under 1%. Det är alldeles för lite. Det är väl de i första hand. Vi ska nämna 12 Eagle också. Även om spåret är uselt naturligtvis, och det var lite tur senast också med segern då när ledaren hoppade. Jag tror det blir tufft att gå runt allt här, men jag ber inte jättemycket till 5%. Så, ja, jag tycker ändå vi sätter Frasse först här trots allt. Det är en god chans att komma till ledningen och han höjer sig lite där, men jag ser det här som ett garderingslopp. V75 6, då är det 1609 meter auto och gulddivisionen, vägen till elitloppet. Favorit här är 5, Usain Tull, och ja, jag får väl ändå tro att det här är rätt favorit. Han har ju varit borta länge, han har inte startat i Sverige på ett tag. Men han har ju gått jättebra i Frankrike. Han kan öppna bra, han är van hårdare hästar än det här skulle jag våga påstå. Det är toppspår och toppkusk. Alltså det ser ju ändå bra ut på förhand. Sen blir det ingen ledning, det kan jag inte tänka mig. Och vad jag har förstått så vill man inte köra i dödens. Och då blir det lite vanskligt och ska någon annan sätta upp tempot. Jag ser inte vem det skulle vara. Så Usain Tull är första strecket, men jag tycker att det här är garderingsbart. Andra handlaren 7, Mr. Hercules. Den här är ju bra, det var ju galopp senast. Lite omotiverat, men också 2 stycken på de 5 senaste. Senaste var väl ren friskhet. Det gick ganska fort också när han hoppade faktiskt. Han är normalt sett en ganska het segerkandidat i det här fältet. 2, Million Dollar Rhyme. Jag har ju egentligen lovat mig själv att sluta sträcka den här hästen. Men alltså, han kommer ju få ledningen om inte nu Kia Ora orkar hålla emot, och ska han vinna ett lopp till i karriären så är det väl det här. Ungefär så. Så jag tycker han är för hårt spelad naturligtvis. Men vi kan inte dissa en trolig ledarhäst på kort distans på Gävles bana. 3 i Matram, också betrodd. Här är jag väl mer tveksam. Visst, man kom till ledningen där senast och ledde lätt runt om dem. Men det här är värre. Att ett sto ska gå ut och spöa de här, jag tror det blir svårt. Jag tycker Vatram är överspelad, men ska man ha 5 hästar, då ska ju Vatram naturligtvis vara en utav dem. Om vi ska ha någon skräll, ja, vi nämner ett Kia Ora. Jag tror inte att man orkar svara upp ledningen, men man kan försöka. Det kan förstöra loppet för Million Dollar Rhyme till exempel. Skulle man enkelt hålla ledningen så lär man testa att köra där, men det är tufft att begära att det ska räcka hela vägen. Men man kan få ryggledaren. Alltså det ligger i korten att det skulle kunna lösa sig trots allt. Även om det inte är utgångsscenariot. 6 Emoji. Är ju svår att räkna på. Han är väldigt ojämn. Han höll mest bara farten senast. Han är säkert bättre nu. Jag har väl lite svårt att se honom vinna det här loppet. Men han är väl ett skrällbud trots allt. Och sen 10, Mr. F. Dag, som jag aldrig kom in i matchen senast och drar ett tråkigt spår igen. Är ju säkert på väg uppåt i form och
Goop är ju vass naturligtvis. Så Mr. F-Dog kan ju inte avfärdas helt, men det blir jobbigt att hinna fram. Någonting sånt. Men fem Usain Tull, det är första strecket. Men jag tycker att man ska gardera just eftersom att det är lite oklart vart man hamnar. V75-7, då är det 2040 meter volt och diamantstoet. Favorit är, ska se om vi finner hela fältet, sådär. Två, Cattleya Wise Ass. Och ja, den här vet vi ju egentligen ingenting om. Vi vet att det var galopp senast, det är två galoppor på de fem senaste. Det gillar vi ju inte. Vad jag vet så är den här inte var en svensk voltstart. Sen är ju Mats är ljus och duktig, men det finns absolut en risk att man hamnar en bit bak här och man måste ta det safe. En omstart vore ju förödande. Jag kan inte köpa den här som favorit. Jag är helt inne på att gardera och jag vet inte riktigt vart jag ska ranka in Gocciadoros häst här ens. Kanske på fem hästar, men inte tidigare än så. Jag tror betydligt mer på andra hand än nio gäst. Blev det mest fel för senast, men det är mycket, mycket lämpligare gäng den här gången. Sen är spåret ett aber, men jag tycker ändå att den är tidig. Ett, Empty Ravishing. Gör årsdebut, det är ändå lite svårbedömt. Sen är det ett bra läge naturligtvis, det var väl trea i förra årsdebuten, men jag tycker det är tufft att be att den ska vinna direkt här och jag vill nog ranka ner Empty Ravishing lite grann, även om spåret är bra. Min idé i loppet är ju 6 Golden Opportunity. Det är ett fint läge här med springspår och den är faktiskt ganska vettig ut också. Fick gå en bra stund i tredje spår senast, men höll ändå bra och leva bättre med det loppet i kroppen. Kihlström bommar ju knappast det här läget. Jag tycker att det här kan vara en chansspik i ett annars väldigt, väldigt öppet lopp. Om vi ska ha någon skräll, då ska vi nämna 12 Queen Treasure, som ju vann senast, avgjorde enkelt då, men höll sen på att bli avslagen i sin tur. Jag tycker att den är alldeles för lite spelad, det var en bra insats sist. 15 IS Juvel har ju bästa tiden med marginal. Sen var det galopp senast och hon vann faktiskt inget lopp i fjol heller. Men om hon funkar här så ska hon kunna slå det här gänget utan att anstränga sig alldeles för mycket. Det är väl de i första hand som jag tycker är värda att nämna. Men min idé är 6 Golden Opportunity. Jag tycker det ser väldigt bra ut på förhand. Någonting sånt tänker jag mig och gillar ni mina idéer så kan ni rygga mig på köpandel.se och så lägger jag förstås en länk i kommentarerna till den här videon. Så ha det bra så hörs vi igen nästa lördag och då blir det ja, inför lördagens tävlingar naturligtvis. Jag kommer inte hinna göra något till själva Elitloppet. Däremot ska jag väl kunna verka fram vem jag tror vinner själva loppet. Ha det bra så hörs vi då.